God förmiddag allesammans och hjärtligt välkomna till vår gudstjänst här i Sörarby församling denna söndag. Och som ni kanske har märkt redan, hoppas jag, så är vi utomhus idag. Och det beror dels på det vackra vädret och det beror dels på att kyrkans värmesystem spelar oss lite spratt. När det är som allra varmast och fuktigast, då drar värmen igång för fullt för att driva ut fukten. Det värsta är att det driver ut folket också. Men då har vi räddningen att vi kan vara ute idag med det vackra sommarvädret. Så hjärtligt välkomna. Denna söndag som vi nu har ringt in, det är den 9:e söndagen efter trefaldighet. Och det är goda förvaltare som är den här söndagens ämne. Vi tar upp en kollekt och den kan vi ta upp under sista salmen kanske. Den går idag till Diakonicentrum. Och det tror jag ni känner till inne Diakonicentrum inne vid Skogslyckan kyrka inne i Växjö. Som samordnar mycket av det diakonala arbetet i pastoratet och gör en fin insats för människor i utsatthet på många vis. Vi ska nämna lite grann om vad som stundar framöver här ju. På tisdag klockan 19, då blir det digital musik i sommarkväll med Sara Karinsdotter och Sommarbarnkören. Och det här sänds alltså då förhoppningsvis digitalt också via Facebook. Och är det så att man inte har Facebook eller behöver hjälp med det, så kan man bara höra av sig, så kan nog vi i församlingen hjälpa till med det kanske. Och det är alltså på tisdag kväll klockan 19. På onsdag den 12 augusti, då är det vardagsbön i kyrkan med mig och Tina står det. Nej, det är du ju inte. Det var det jag tänkte. Jag är där i alla fall, så får vi se vem som spelar. Ja, jag kommer inte att göra det kan jag säga. Det kan jag lova. Nästa söndag, då hoppas vi också på vackert väder. Det är det ju 16 augusti alltså. Och är det så att solen skiner, så är vi på Tolgs gamla kyrkogård. Med en friluftsgudstjänst där uppe. Och då är det jag och Sofia Stynsberg som håller i den. Så det är alltså precis om en vecka, nästa söndag. Vi kommer ju då kanske lite mot slutet av den här gudstjänsten också att uppmärksamma något lite otäckt. Och det är ju att vår kära Tina kanske kommer att lämna oss här framöver, tyvärr. Så är det. Då tror jag vi är redo att börja, eller hur Tina? Yes. Och då ska vi sjunga vår första psalm. Och det är också den psalmen som är månadens psalm, nummer 713. 713. Stor är din trofasthet, Herre, mot mig. Stor är din trofasthet, min Gud och Fader. Växlingens skugga ej finnes hos dig. Evig din kärlek är, ditt verk dig vittne bär. Att du densamme är, evin är lik. Stor är din trofasthet, stor är din trofasthet. Ny är var morgon, din nåd emot mig. Var dag du åt mig ger, det som du nyttigt ser. Stor är din trofasthet, Herre, mot mig. Våren och sommaren, hösten och vintern, solen och stjärnorna på himmelblå. Allt vad du skapat har, del ut i lovet har, om hur underbar du är ändå. Stor är din trofasthet, stor är din trofasthet. Ny är var morgon, din nåd emot mig. Var dag du åt mig ger,
det som du nyttigt ser. Stora din trofasthet, Herre, mot mig. Rening från synd du ger, frid som förbliver, kraft för vardags behov, år efter år. Framtiden ljus och lång, möter jag nu med sång, tills jag hos dig en gång vid målet står. Stora din trofasthet, stora din trofasthet, ny är var morgon din nåd emot mig. Var dag du åt mig ge, det som du nyttigt ser. Stora din trofasthet, Herre, mot mig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet. Genom Jesus Kristus. Så låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och till dig som nu ber om dina synders förlåtelse säger jag nu på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Gud Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ja, tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Herre, förbarma dig. Herre, förbarma dig. Kristus, förbarma dig. Kristus, förbarma dig. Herre, förbarma dig. Herre, förbarma dig. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som Gud älskar. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Lovad vare vår skapare, lovad vare Gud, vi lovsjunger dig med jubel. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Lovad vare vår räddare, lovad vare Gud, vårt lov ska stiga upp till dig.
Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Lovad vare vår tröstare, lovad vare Gud. Vi jublar över dina verk. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Livets Gud, som gett oss uppdrag att förvalta din skapelse, hjälp oss att vårda och värna den med ansvar och vishet för allt levande skull. I Jesu namn. Amen. Nu ska vi höra Guds ord idag. Denna den nionde söndagen efter trefaldighet. Det är ju den tredje årgångens läsningar vi följer. Och den gammaltestamentliga läsningen är ifrån Amos bok, det åttonde kapitlet. Hör detta, ni som trampar på det fattiga och utrotar det svaga i landet. Ni säger, när är nymånadsfesten över så att vi kan sälja säd och sabbaten? Så att vi får öppna kornborden. Då ska vi minska måtten och lägga på priserna och fuska med vågen, köpa det fattiga för pengar och det nödställda för ett par skor och sälja spillet som säd. Herren har svurit vid Jakobs stolthet att aldrig glömma något det gjort. Så lyder Guds ord. Gud, gör ditt ord levande bland oss. Nu ska vi få sjunga en liten kortis. Det är psalmen 782, tror jag Tina, va? 782. Godhet har makt över ondskan, kärlek nedkämpar hat. Ljuset upplyser mörkret, livet segrar till slut. Segern är vår, segern vi får genom hans kärlek. Segern är vår, segern vi får genom hans kärlek. Den andra, därför att det kliar i dem att få höra sådant som de önskar. Det slår dövöra till för sanningen och vänder sig till legenderna. Men håll alltid huvudet kallt. Var beredd att slita ont. Gör vad som åligger en förkunnare och fullfölj din tjänst. Mitt eget liv utgjuts redan som ett offer och tiden är inne då jag måste bryta upp. Jag har kämpat den goda kampen. Jag har fullbordat loppet. Jag har bevarat tron. Så lyder Guds ord. Gud, gör ditt ord levande bland oss. Då ska vi sjunga vår gradualsalm och då blir det nummer 591. 591. Do
kan vi göra för rätt och för fred. Vi kan be och svara på vad andra ropar om och ber. Gå samman steg för steg och något sker. För Jesus finns bland oss idag. Jesus finns bland oss idag. Det kan vi göra för rätt och för fred. Vi kan ge. Ett livets frö blir sått och lagt i jorden ner. Och skörd som vi ej ser en gång det ger. För Jesus finns bland oss idag. Jesus finns bland oss idag. Det kan vi göra för rätt och för fred. Stå emot allt ont som trampar ner och sprider skräck och hot. Vi känner maktlöshet, Gud kraft oss ger. Och Jesus finns bland oss idag. Jesus finns bland oss idag. Det kan vi göra för rätt och för fred. Ha ett hopp. Rättfärdighetens sol för alla ska gå upp. När Herrens dag har grytt ska allt bli nytt. Och Jesus finns bland oss idag. Jesus finns bland oss idag. Och så får vi då också upplyfta våra hjärtan till Gud för att höra just denna söndags heliga evangelium. Och då är det evangelisten Lukas som skriver så här i sitt 16:e kapitel. Jesus sa till sina lärjungar: det var en rik man som hade en förvaltare, och denne beskylldes för att förskingra hans förmögenhet. Mannen kallade till sig honom och sa: vad är det jag hör om dig? Lämna in dina räkenskaper, du kan inte vara kvar som förvaltare. Förvaltaren tänkte: vad ska jag nu göra med min herre som avskedar mig? Gräva åkar jag inte och tigga skäms jag för. Jo, jag vet vad jag ska göra så att folk tar emot mig i sina hus när jag mister min tjänst. Han skickade efter dem som var skuldsatta hos hans herre en i sänder och frågade den första hur mycket han var skyldig. 100 krus olja, svarade mannen. Då sa han: här är ditt skuldebrev. Sätt dig genast ner och skriv 50. Sedan frågade han näste man: och du, hur mycket är du skyldig? 100 tunnor vete. Då sa han: här är ditt skuldebrev, skriv 80. Och Herren berömde den ohederlige förvaltaren för att han hade handlat klokt. Denna världens människor beter sig klokare mot sina egna än ljusets människor gör. Ja, jag säger er, använd den ohederliga mammon till att skaffa er vänner som tar emot er i evighetens hyddor när mammon lämnar er i sticket. Den som är trogen i smått är trogen också i stort. Och den som är ohederlig i smått är ohederlig också i stort. Om ni inte har varit trogna i fråga om den ohederliga mammon, vem vill då anförtro er det som har verkligt värde?
Och om ni inte har varit trogna i fråga om andras egendom, vem vill då ge er det som ska tillhöra er? Ingen tjänare kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ene och älska den andra, eller att hålla fast vid den ene och inte bry sig om den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Halleluja, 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 halleluja. Att vara människa, ja, det är ju faktiskt i sig att vara förvaltare. För det ingår i själva skapelsetanken att vi som människor är satta att vara Guds medarbetare och Guds förvaltare. Och det ska vi vara på många sätt och på många olika plan. För Guds gåvor till oss, de är ju så mångfaldiga. Och de finns i det yttre och i det inre. Men idag kanske det handlar främst om det yttre förvaltarskapet. Att vi bör ge akt på oss själva. För här finns det ju en rad faror som lurar runt många hörn. Och det är så lätt att man börjar slira i kanterna. Att vi människor blir mer lika ekorrar. Och plockar på oss själva. Att vi liksom slutar att förvalta istället för att bygga upp egna förmögenheter och tillgångar på olika sätt. Istället för att lämna vidare. Jesus, han undervisar som så ofta i liknelser. Och idag har han alltså den här liknelsen om den ohedlige förvaltaren. Och den här liknelsen är nog lite klurig faktiskt. Förvaltaren hade ju förskingrat och skulle bli uppsagd. Och då går han i sin slughet runt och skriver av sin herres skuldebrev och ger rabatt på lånen. Och så får han då till alla stora förvåning beröm för detta. Är inte det ganska oväntat? Jag tänker lite så här att vi människor är ju duktiga på att dela in varandra i grupper och sätta etiketter på varandra ungefär som vi gör när vi har syltat och saftat. Han är sån och hon är sån. Han är ohedlig, hon är alkoholist, han är skattefifflare och hon är mytoman. Men jag tror i den här liknelsen att det finns just den poängen att vi alla är missbrukare. Vi är alla förskingrare av Guds gåvor. Här går ingen fri. Och vi har aldrig någon enda av oss möjlighet att betala tillbaka det vi har förskingrat. Därför att vår skuld är för stor. Och då kommer vi ju till nästa poäng. Det är ju just därför vi behöver Jesus så väl. För det är bara han som har förmögenheten nog att betala tillbaka åt oss. Och som också gör det. Jesus betalar av vår skuld med sitt liv. Varför blev den rike mannen så upprörd? Ja, för att hans pengar var stulna förstås. Men kanske också nästan ännu mer för att hans rykte var förstört. För det var nog kanske så här på den här tiden att det här med rykte, det var ännu mer värt än pengar. Det var en stor skam att ha blivit lurad och bedragen som han hade blivit. Hans anseende bland grannar och vänner skulle nu rasa. Men så kommer då den här förvaltaren, han så förskingrat, och hjälper upp situationen.
Han går plötsligt runt och skriver av och skriver ner skulder. Och då stiger ju den rike mannen genast i anseende igen. Och borde ju mötas av tacksamhet. Ja, vi kan alltså göra något åt allas vår pinsamma belägenhet och vårt anseende genom att vara generösa och förlåtande. Vi kan dela med oss och vi kan glömma. Vi kan minska andras skuld till oss på olika sätt. Har man förstått detta, att man själv är missbrukare av Guds gåvor? Att man faktiskt själv har förskingrat? Och att Jesus är räddningen? Och att han vill hjälpa oss att ställa till rätta? Kanske, förhoppningsvis, att man då också blir mer nådisk mot andra. Vi ber ju faktiskt just om detta i varje gudstjänst. När vi ber och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Ja, det är konstigt med oss människor. Ju mer vi samlar på oss, desto mer vill vi ha. En som förskingrar går sällan in och tar de stora värdena direkt. Ofta börjar det med det lilla och i det sakta. Och så blir det mer och mer. Det blir som en drog. Mammon får mer och mer tag om oss. Och Guds nåd får mindre och mindre plats och inflytande i våra liv. Använd den ohederlige mammon till att skaffa er vänner som tar emot er i evighetens hyddor, sa Jesus. Mammon bedrar oss och lurar oss, och han leder oss då rakt inte till himlen. Men det gör Gud och hans nåd. Så använder vi Guds gåvor rätt, då kan vi alltså få fler vänner i himlen. En ganska spännande tanke. Ja, det är mycket som är lite spännande och oväntat i texten. Jesus säger ju också i liknelsen: denna världens människor beter sig klokare mot sina egna än ljusets människor gör. Ja, men ljusets människor, är inte vi vana att se det som att det är de som tror? Men nu ställs inte de i någon ljusare dager precis. Det är nog ett litet varningens finger som kommer upp här. För det är ju så att där Gud finns nära, där finns också ondskans makter nära förstås. Och den främste i ledet kanske där är just mammon. Där får man vara lite extra vaksam. Och det var väl högst tydligt på den här tiden, tänker jag också. Vi vet ju hur det stod till i templet med fariseerna och de skriftlärda. De borde ju vara upplysta, ljusets människor, av skriften. Men de var väldigt intresserade av att tjäna pengar och ha extra inkomster på helig mark genom att sälja offergåvor till tempelbesökarna. Och vi vet också vad Jesus tyckte om det. Ja, jag tror att Jesus vill komma åt, det är vårt förhållningssätt till pengar och till tillgångar, till Guds gåvor. I den gamla bibelöversättningen så hette det ju att Gud är en nitälskande Gud. Nu står det ju faktiskt att han är en svartsjuk Gud. Gud hävdar sin ensamrätt till oss. Vi är hans barn och ingen annan ska vara herre över oss. Och så är då den där mammon hela tiden i närheten och drar i oss och lurar och pockar och lockar. Och vilken seger sen när han får oss över på sin sida. Och vi glömmer Gud och Jesus och allt sammans. Står där med en full plånbok, men kanske med ett tomt hjärta. Ja, istället för att vända blicken till att granska andras fel, kanske vi med den här liknelsen får se på oss själva. I grund och botten är ju vi människor alla samma skrot och korn. Ibland är någon bättre, ibland är någon sämre.
men det växlar hela tiden. Vi har alla samma behov att få våra skulder avskrivna. Vi har alla precis samma behov av att Jesus betalar. Vi har alla samma behov av att han förbättrar vårt anseende inför den allseende guden. För Gud nitälskar oss, älskar oss svartsjukt, vill få bort allt som är i vägen mellan oss och honom. Och där är ofta mammon det största irritationsmomentet. Man kan nog nästan säga att mammon är lite som den där fågeln ni vet när Kalle Anka ska fotografera på julafton. Han dyker upp hela tiden på alla sätt och vis, stör och förstör. Det enda som kan hålla fast honom är att vi försöker leva i kärlek. Kärlek till Gud och till varandra. Då förvaltar vi Guds gåvor på det sätt som det är tänkt. Mammon lurar oss, försöker hela tiden. Men då är också vi fria att lura honom tillbaka. Vi får skriva ner våra fordringar. Då tappar han hakan och får uppgivet dra sin kos. Amen. Nu får vi resa på oss och bekänna vår tro tillsammans. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, i heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Nu sjunger vi en sommarsalm nummer 752. 752. Över berg och dal, som en mjuk koral, drar sommaren över vårt land. Livet flödar fram, så som Savis damm, så som bäck emot havets strand. Så lev Guds nu, av Guds nåd får du ta mot var stund ur hans hand. Livet flödar fram, så som Savis damm, så som bäck emot havets strand. Minns att var sekund är en liten stund av evigheten hos Gud. Och när dagen lång du har fåglars sång, hör du himmelens egna ljud. Så lev Guds nu, av Guds nåd får du ta mot var stund ur hans hand. Och när dagen lång du har fåglars sång, hör du himmelens egna ljud. Och när dagens ljus från Guds eget hus du flödar över din dag, minns att rätt och frid i vår egen tid ska få spegla Guds kärlekslag. Så lev Guds nu, av Guds nåd får du ta
ta emot var stund ur hans hand. Minns att rätt och frid i vår egen tid ska få spegla Guds kärlekslag. Så ska vi nu få be i vår förbön tillsammans. Gud, vi ber dig att du skyddar allt som lever. Tack för alla människor som arbetar för världens bästa. I miljövård, i politik, i omsorg om andra människor. Tack för alla som ber för sina medmänniskor och som ser deras glädje och sorg. Hjälp oss alla att se varandra på djupet och att se skapelsens sår. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Samla oss alla kring det som är gott, Gud. Kring det som gör väl mot jorden och som får människor att leva i glädje. Med glädje vill din kyrka berätta om dig. Du som talar till oss genom allt som finns. Tack för din helige ande. Hjälp oss att göra det du vill att vi ska göra. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för allt gott du lagt ned i oss. Som en enda kropp vill vi arbeta för världens bästa. Men hjälp oss också att inte glömma bort oss själva. Bevara oss från att arbeta så att vi själva går sönder. Vi ber att du visar oss både vad som är vårt ansvar och var vårt ansvar slutar. Idag ber vi så särskilt, Herre, för Tina som nu ska byta tjänst. Vi tackar dig för den tid hon har haft med oss här och ber om din välsignelse över hennes kommande tjänst. Vi ber också om välsignelse till hennes efterträdare som så småningom ska börja. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Amen. När som sommarvinden leker på min blomsteräng så skön, vill jag sitta ibland blommor i begrundan och i bön. Ja, när skapelsen har klätt sig i sin sommarfagra skrud, vill jag sitta här och tala på min blomsteräng med Gud. Jag vill tala om mitt tvivel, jag vill tala om min tro, jag vill tala om min längtan efter frid och efter ro. Ja, där sommarängen blommar hörs ett stilla böneljud, ty jag sitter här och talar i förtrolighet med Gud. Och jag vet att han är nära, han ska vandra här förbi. Ja, han finns i varje blomma och i varje melodi. Och han lyssnar och han svarar, jag kan höra varje ord. Där jag sitter här och talar på en blomstersmyckad jord. Ja, när sommarvinden leker på min blomsteräng så skön, vill jag sitta ibland blommor i begrundan och i bön. Ja, när skapelsen har klätt sig i sin sommarfagra skrud, vill jag sitta här och tala på min blomsteräng med Gud.
så ska vi be Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Då ska vi sjunga vår sista psalm och den har nummer 291, va? Tror jag. 291. Sänd av himlen solens strimma, Herre, över bödans dag. Skänk åt varje dagsverkstimma kraften av ditt välbehag. Fyll vårt hjärta med en tro, var ur trogen tjänst kan gro. Hjälp oss att vad helst vi verka tjäna dig men och varan, att tillsammans enigt stärka det som bäst oss gagna kan. Ge oss mod till ädel strid i en hård och söndrad tid. Detta skall vår lösen vara, ej på eget bästa se. I din kärlek oss bevara, kraft till tjänst blott den kan ge. Så blir livets mening skön, kraft till tjänst är tjänstens lön. Ja du Tina, nu kommer vi till det här otäcka. Att vi ska säga ett tack till dig. För nu är det ju så att du har varit här i ganska exakt, nästan på dagen tror jag, 5 år va? Mm. I församling. Stämmer. Och de här 5 åren så har du ju bedrivit ett framgångsrikt arbete här. Både bland oss arbetskamrater och i församlingen. Och jag vet att det är väldigt många som har uppskattat ditt arbete. Du har ju en bakgrund också som pedagog. Och det har ju märkts tydligt att du har en bred blick för hela församlingens verksamhet. Det var ju en kantor ni skulle anställa då. Ja, det var det ju. Men vi fick ju både och. Det är liksom det bästa av allt. Och det har du liksom förenat på ett mycket förnämligt sätt. Och du har en särskild blick för människor och för verksamheten. Och ett tydligt hjärta i kyrkan ju. Så att det är ju inte utan att vi kommer att sakna dig. Det är det ju inte. För du har varit betydelsefull här för många i arbetslaget och tror jag bland alla oss här och ute i församlingen. Så att vi vill säga ett stort varmt tack, med lite sorg i hjärtat förstås. Men vi gläds tillsammans med dig och önskar dig nu Guds rika välsignelse i det som kommer för din del. Och vi vill också skicka med en gratulation till den församling och det pastorat som nu tar emot dig, för de får ju en riktig stjärna och en klippa. Och är det nu, vad heter nu pastoratet? Kvisthofta? Kvisthofta församling. Kvisthofta församling, ja, precis. Jag ska ta ett snack med dem sen. Ja. Nu så ska vi ge dig en liten blomma här först.
är ju så att vi tackade Tina från pastoratets sida redan i början på sommaren här. Men nu så vill vi lämna en liten blomma här förstås. Även ifrån Sörby församling. Och den här är utformad som en skottkärra. Nu åker jag inte depaketera den här, men det är en skottkärra här nere. Den kan du ha och köra dina noter och så i sen när du har, när du ska flytta neråt sen. Så den vill vi ge dig här idag som ett varmt tack för din insats här. Jag har också blivit ombedd att läsa en liten hälsning här ifrån församlingsrådet genom Arne Martinsson som tyvärr inte kunde vara med här. Och sen tror jag det kommer ytterligare hälsningar också sen. Tina, du kom till oss när församlingen hade det mycket svårt. Tack för att det var som kom till oss. Under de 5 år du varit åt oss så har du spridit så mycket glädje i vår församling. Det brukar musiker göra genom musiken och det har du förstås gjort också. Men du har också gjort det genom ditt sätt att möta människor, unga som gamla. Du ser alla, du stannar upp och du har ett ord över till alla du möter. Det är precis så man sprider glädje och värme. Och därigenom har du vunnit mångas hjärtan. Du har inte varit rädd för utmaningar. Dina andakter med poesi, visor och psalmer har varit fantastiska. Stort tack för tiden hos oss och allt vad du gjort. Vi önskar dig lycka till med ditt arbete i Kvisthofta pastorat och församling. De människor du kommer att möta där är att gratulera. Allt gott till dig Tina. Församlingsrådet i Sörby genom Arne Mattisson. Och nu tror jag att vi har ytterligare några representanter här som vill säga ett ord. Varsågod. Jag gömmer mig bakom gitarren så länge så jag har något att hålla i. Ja. Tina, vi får prata jättenära. Ja, då pratar jag jättenära, ja, precis. Vi i koralkören, vi är så tacksamma för att vi har fått haft dig som körled. Som körled, jag måste prata i micken. För det blir så konstigt då. Men jag måste prata så, för jag vill titta på dig. Ja, då börjar jag om igen, Tina. Vi i koralkören, vi är så tacksamma för att vi har fått ha dig som körledare. Och med entusiasm och tålamod så har du guidat, stöttat och ackompanjerat oss under övning och under gudstjänst. Och vi har fått sjunga många fina sånger som du har plockat fram ur gömmorna. Och ibland har du till och med komponerat själv till oss. Ja, härligt, fantastiskt. Och alla sånger har haft tänkvärda texter som har passat så väl till gudstjänstens tema. Vi vill tacka då för fin gemenskap, många fina sångstunder. Och ja, du har pysslat om oss före och efter och inför alla våra framträdanden. Och vi kommer sakna dig och önska dig all lycka. Så får du en liten sak här av oss. Så, lycka till! Ja, vad ska man säga efter många fina ord som ni säger? Ibland är det så här, ja, men jag känner inte igen mig, är det jag? Va? Ska jag sjunga? Ja. Tack! Vill jag säga ett stort tack av hela hjärtat för att jag har fått växa med det helt grön kantor, mycket pedagog och lite kantor till att börja med, men jag har fått växa tillsammans med er. Ni har låtit mig och jag har känt mig välkomnad och jag har fått lov att göra saker, jag har vågat göra saker tillsammans med er. Och att jag har alla glada tillrop. Tack av hela hjärtat. Det är blandade känslor när man lämnar, byter plats eller jobb eller ort eller vad som helst. Och jag kommer bära med er. Jag hoppas att jag finns också en liten bit hos er kvar för att ni har betytt väldigt mycket för mig. Så tack. Och ha det riktigt gott. Hoppas verkligen att ni får mötas på riktigt igen. Och krama om varandra och hälsa på varandra. Och dela gudstjänst och dela mässan. Att få dela nattvalen tillsammans igen också. För det är så betydelsefullt.
Ja. Vad ska jag säga mer, tycker ni? Jag hörde på radion häromdagen, det var inför sommarprataren, någon sommarpratare, det var bara den här påannonsen, och då så sades en mening så här: sjung med den röst du har och inte den du önskar att du hade. Och det tog jag tog till mig det, och jag tänker, det handlar ju inte bara om sång, utan det handlar ju faktiskt om allting. Använd det du har. Tänk inte på hur andra gör eller fungerar sådär, utan använd det du har och gör det bästa utav det. Förvalta det väl. Jag har talat om det idag, att förvalta. Ta hand om det du har och använd det. Jag hittade en gammal Strandsjösång här. Kanske ni kan sjunga med, hoppas jag. Mötas och skiljas är livets gång. Skiljas och mötas är hoppets sång. Nu skiljs våra vägar, nu säger vi farväl. Men jag hoppas att vi ses igen. Mötas och skiljas är livets gång. Skiljas och mötas är hoppets sång. Nu skiljs våra vägar, nu säger vi farväl. Och jag hoppas att vi ses igen. Vi ses igen. Vi hoppas det i alla fall. Tack! Och nu så ska både Tina och vi andra också få med oss en riktigt bra sak att ha med sig på livets väg. Och det är ju förstås Herrens välsignelse. Då får vi resa på oss. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er alla och give er sin frid och sin fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Är det slut nu, Tina, eller har vi mer? På Sludium. Ja, det var på Sludium med, ja. Ja, det ska vi inte hoppa över. Varsågod. Det blev ju lite annorlunda idag eftersom vi flyttade ut. Så då blir det ett på Sludium här istället, så. Det stod en blomma så skön och blid i dikesrenen där hemma vid. Den lilla blomman jag glömmer ej, den himmelsblåa förgett mig ej. Fast utan ord den bilden ger mig bud. Det finns en Gud, det finns en Gud. Ty allt är sköna som mitt öga ser. En större tro på Gud mig ger. Långt över skogar och bergen blå, dit vill min blick och min tanke gå. Där bäcken pålar så frisk och klar, mitt öga gärna vill dröja kvar. Fast utan ord den bilden ger mig bud. Det finns en Gud, det finns en Gud. Ty allt är sköna som mitt öga ser. En större tro
på Gud mig ger. När mörka natten har fallit på, jag lyfter blicken mot höjden då. När jag ser stjärnor, nas himla bro, jag kan ej tvivla, jag måste tro. Fast utan ord, den bilden ger mig bud. Det finns en Gud, det finns en Gud. Ty allt det sköna som ett öga ser, en större tro på Gud mig ger. Nu är det slut, va, Tina? Ja, vi kan extra nummer. Nej då. Låt oss nu gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen. Och nu sätter jag kollektskålen på den stolen där borta, så kan vi tänka på den när vi går förbi där som goda förvaltare sen. Tack ska ni ha.